Och så konsult för Plurum då, som sagt, också föreläsare, de kommande föreläsningarna. Jag brukar föreläsa för pedagogisk personal och det är Stockholm och Göteborg under våren här, särbegåvade i förskolan och hemmasittare. Så att förskolan börjar bli på hugget nu också, så att hopp finns. Och det är ju där vi måste börja, alltid. Och så skriver jag ju förstås på en blogg, som alla andra människor, this time and age. Så att där försöker jag sammanfatta lite mina föreläsningar, som sist föreläste jag om likheter och skillnader mellan svagbegåvade och särbegåvade. Det låter ju jättebisarrt, men om man är nyfiken så får man gärna gå in där och kika. Och där finns också länkar till vidare läsning. Särbegåvning använder jag som begrepp, fast vi i Skolverkets arbetsgrupp kom överens om att kalla det för särskild begåvning. Eftersom vi också ville innefatta alla, hela spannet, det vill säga från måttligt särbegåvad upp till mycket högt. Och inte utesluta någon, och som Anita brukar säga, ingen vill ju vara en särelev. Och det här väcker ju väldigt många känslor och tankar när man pratar om särbegåvning. Jag har haft många föräldrar som har studsat högt och sagt att det är inget särskoleelev, och det här är inte. Och det är ju Roland Perssons begrepp, som ni säkert vet, många av er, våra begåvningsforskare som sitter på högskolan i Jönköping. Han skrev ju 97 den här avhandlingen Annorlunda land. Och där myntade han begreppet särbegåvning, för att sär är liksom, betyder udda, utstickande. Så det är en extra speciella begåvning då, teoretiskt och akademiskt, som han menar. Och jag använder särbegåvning för att det går snabbare att säga. Och det är inget ställningstagande för någonting, utan det är bara av ren bekvämlighet. Så är det. Och det var en lång omväg till kvantitativ mätning. För att ta reda på om någon har en mycket hög begåvning, så går det ju att genomgå en begåvningsutredning där man får poäng och så vidare. Och det är det här WISC-WISE som en psykolog kan göra, Anita till exempel. Man kan ju göra ett Mensa-test också. Säkert många av er som är med där. Och det mäter ju förvisso mest den logiskt rationella begåvningsdelen. Och det är inte så enkelt med särbegåvning. Men kvantitativ mätning betyder alltså att man kan mäta i längd och korthet, i punkter och siffror, kvantitet, mer eller mindre. Och det här innebär ju många utmaningar, att mäta begåvning. Och det här är yxat ur Anitas artikel i Socialmedicinsk tidskrift, som ligger där ute och köpa för den som vill ha ett fysiskt exemplar. Går att tacka ner också från internet. Där hon hänvisar då till Silverman, som är en fantastiskt stor person inom särbegåvning, amerikansk psykolog. Så skriver Anita att Silverman poängterar också att särbegåvade barn visar större variation på ett IQ-test än någon annan grupp. Och det här är väldigt viktigt att veta om. Alltså det här är inte alltid mätbart kvantitativt. Utan det krävs en skicklig detektiv att lista ut svårigheter hos särbegåvning. Eftersom begåvning och svårigheter maskerar varandra. Därför är anamnesen oerhört viktig. Och anamnes, som ni vet, är ju i läkarmöte då, så är det patientens egen sjukdomsberättelse. Vi kan ta lite frågor sen, slutet. Så att det är väldigt viktigt att det kompletteras med kvalitativ del som innehåller en annan mes. Och som Silverman har sagt också, according to Julian Stanley, som också är en PhD-psykolog, han säger att mäta då mycket begåvade människor, det är, it's like measuring 6-foot people with a 5-foot ruler. Så det är som att mäta den här very, very, very tall man med en jätteliten linjal.
Och dessutom är det en tvådimensionell mätning. Och det här är väldigt viktigt att ta med sig. Och jag är inte emot någon kvantitativ mätning i sig, men det måste kompletteras med mer. Och det var därför som, och dessutom så påpekar också alla psykologer som forskar i det här med särbegåvning och Anita också, att man kan inte skicka barnen på psykologutredning i tid och otid om, det inte, om man inte misstänker att det är något allvarligt som behöver diagnostiseras naturligtvis. Utan det är vi lärare och annan, andra professionella som måste bli bättre på att upptäcka särbegåvade och bekräfta vad vi ser och adressera det. Och det är därför jag är ute och föreläser jättemycket. Så att jag har utvecklat min lilla metod som kallas för skolanamnes. Där då eleven får redogöra själv för sin egen skolgång. Och det är en kvalitativ metod. Jag mäter ju ingen intelligens, men jag observerar ju naturligtvis deras förmågor. Och det baseras på då ett samtal kring deras skolhistoria som bygger på intressen. För särbegåvade har ju väldigt tidigt väldigt starka intressen. Varierade intressen, intensiva, uppslukande intressen. Intressen som kan ta slut. Och det är dinosaurier hela vårterminen. Och så kommer man med en hög med dinosaurier till när de fyller år. Nej, då är det färdigt. Då kan de allt om det. Då har de bytt till grodor. Och då, det kan vara oväntade intressen. Man kanske tänker sig att det här är ett konstnärligt barn. Och vi ska stimulera den konstnärliga delen. Nej, men då är de helt plötsligt bara intresserade av matte. Så att de är väldigt breda ofta i sin profil och inte så snäva som man får för sig när man pratar mycket om mattesnillen och sådär. Men även har jag sett att många mattesnillen sitter hemma och läser Shakespeare eller går på konstkurser och sånt där. Men det pratar man kanske inte så mycket om. Så ombytliga intressen och uppskattar andras intensiva intressen. Och är väldigt intresserade av att lyssna. De tänder till när man presenterar ett starkt intresse för dem. Tidigt. Relationen till lärare. Med reservation för flera annorlunda anpassningsbara särbegåvade elever. Så brukar de vara präglad av många missförstånd. Och mycket negativ feedback som sätter sina spår naturligtvis. Och relationen till klasskamrater brukar vara lika så. Mycket missförstånd, mycket negativ feedback. Och Anita tog upp jättemycket om det här. Hur man inte liksom, man ofta får feedback på att man måste lära sig socialisera och så vidare och så vidare. Även de som kan det, som är fantastiska på att socialisera, brukar uttrycka att de känner sig annorlunda. Och aldrig känt att de har hört till. Och de söker ju sig ofta till äldre och vuxna. Redan på förskolan brukar man ha dem som en liten svans där. De vill hjälpa till. Så. Även när man ska gå och dyka kaffe. Känslolivet brukar vara präglat då av det här som Anna tog upp med HSP. Det här som är så inne nu höll jag på att säga. Men som är så omtalat nu med högkänsliga individer. Overexcitabilities kallar Dabrowski det för. Och jag tycker det är ett sånt fantastiskt bra ord som är helt oöversättningsbart. Alltså att man känner saker mycket, mycket starkare. Och det är som att hjärnan är mer finely tuned. Så den tar in mer. Reagerar på mer. Men det kan vara det negativa. Men det positiva är ju också att de här är mycket, mycket känsligare också för poesi, musik, konst, litteratur, allt sådana här estetik och så att det finns både för- och nackdelar, men mycket starka känslor har deras liv präglats av och en intensitet och en närmast intuitiv förmåga.
Kunskapsutvecklingen ägnar vi oss åt mycket, och här måste jag ju plocka in föräldrarna. För det här vet inte mina tonåringar så mycket om. Jag vet inte om jag börjar skriva och räkna tidigt. Jag började inte med någonting. Men man måste gräva djupt ner. Och det är så att det är inte alls säkert att alla knäcker läs- och skrivkoden eller någonting när de är innan skolan startar. Men nästan alla har utpräglade intellektuella preferenser. Jag har en elev, tonåring, nu ska vi se om hans bror sitter här någonstans, som ägnade sig åt att sitta och titta på kartor innan han började skolan. Han kunde knappt gå, men han klättrade upp och liksom hittade kartböcker som han satt och studerade. Jag vet inte om han kunde läsa, men det liksom fascinerade honom, de här mönstren och korrelationerna mellan de olika länderna. Sådana saker kan de ha för sig. Gärna konstnärligt pyssel, tekniskt, konstnärligt, bygga, fixa, rita. Och som sagt, jag kan ju säga då att jag kom in på det här området eftersom jag hade en sån själv hemma. Han är numera 19, fyller 20. Han skrev relativt obehindrat när han var 3,5. Så han var en typisk skolboksexempel. Men det finns alla varianter, så man ska inte stirra sig blind på det. Men gemensamt för alla de tonåringar som jag får på mitt bord, som är, jag upptäcker är särbegåvade, det är att de älskar kunskap men hatar skolan. Vissa tycker det går inte så långt som att säga att jag hatar skolan, men de känner att skolan står i vägen för deras kunskapsutveckling. Kunskap är någonting annat, skolan är skolan. Det är gemensamt för dem. Och tonåringarna då som jag får till mig, de har ofta en tydlig punkt som de anger där de har gett upp. Ja, det var ungefär där. Där la jag ner. Och då är det några år kvar på gymnasiet då. Annorlundahet är ju ett stort tema för skolanamnesen. För alla mina särbegåvade tonåringar känner sig annorlunda. Och även de som ser ut att smälta in som fisken i vattnet överallt. Och fantastiskt sociala. Och en av dem som ingick i min studie, han sa men jag ser bara insmält ut. Och jag brukar använda det för min egen del ibland sådär. Ja, nu låtsas jag vara lite insmält här. Inuti känner han sig väldigt annorlunda. Utan att förstå varför. Inte riktigt klämt på. Däremot så har jag upplevt att de särbegåvade tonåringar som jag träffar som har den här just utpräglade mattesnillförmågan, alltså det logiskt rationella förmågan, de har en mycket bättre självbild generellt och känner sig inte så annorlunda som de som inte är utpräglade mattesnillen. Och det, jag tolkar det som att det är för att vi generellt har en så stor acceptans för mattesnillen, att jag gör med han en sån där mattesnill. Men som sagt, det är aldrig hela sanningen. För som sagt, de kan sitta hemma och läsa Shakespeare och måla tavlor också. Men i skolan, mattesnillen, det duger. Man blir accepterad, lite så excused. Ångest och sömn är ett stort tema då när man ska kartlägga vad är det för en figur jag har här på mitt bord. Alla särbegåvade tonåringar, även de som, det var någon som frågade Anita Kullander tidigare, finns det inte särbegåvade personer som har klarat sig i skolan? Och hon sa jo, men de mår aldrig bra. Det här är personer som tidigt i puberteten drabbas av depressioner, ångest, ätstörningar, väldigt mycket genusperspektiv på det, tjejer som får ätstörningar då, social fobi, tvång, andra fobier, och det här kan pendla upp och ner. Otroligt kämpigt. Och självbilden är naturligtvis otroligt vacklande. Jag tror inte att jag har träffat en enda särbegåvad tonåring ännu
som inte har svarat på min respons då. För att jag ger ju responsen att, vet du vad, att du är väldigt begåvad. Du resonerar otroligt komplext. Du är intelligent. Du är begåvad. Och då säger alla, ja men alla är ju begåvade på sitt sätt. Och då säger jag att det är ett intelligent resonemang. Om du inte var så jäkla smart så skulle du inte säga så. Då skulle inte du förstå den komplexa, abstrakta innebörden av det. För naturligtvis har de rätt. Men vi pratar inte om att vara begåvad på virka eller jag ser en som sticker här lite, laga cykelpunka eller vad som helst, laga mat. Utan man pratar om en abstrakt, komplex, intellektuell förmåga inuti som kanske aldrig tar sitt uttryck i görande. Vi pratar inte om prestationer, vi pratar om det inre, mentala, kognitiva. Men de här mina tonåringar då brukar präglas av dålig självbild och vad som kallas då psykologiskt för imposter syndrome. Det vill säga att de upplever sig som en fake. De är inte alls så smarta som jag påstår eller som de själv kanske får för sig i stunder av klara ljusa dagar. Utan de är väldigt självkritiska och ser på sig själv väldigt komplext. Kan fråga en särbegåvad tonåring sådär, ja men vem är du? Oh. Då måste man avsätta ett par dygn för en lång avhandling. Ha, min lilla fallstudie då, jag måste ju redogöra för det. Det var ganska chockande och jag måste säga, och jag kommer lite till det sen. För det var ju någon som frågade Anna som föreläste tidigare här om rekommendationer på skolor. Och det är så, jag kan ju inte heller rekommendera så mycket hit eller dit. Men det jag ser som jobbar på gymnasiet, det är att särbegåvade söker sig till specialiserade utbildningar, som jag sa i början. För att de behöver extra utmaning och de har svårt för det här mellanmjölkiga. Så många som söker sig till IB, Adolf Fredrik är säkert överrepresenterat kanske, nu gissar jag bara, men mediegymnasiet kan finnas en viss överskott på begåvning där. Eftersom det är ett estetiskt gymnasium med speldesignutbildning, film, tv-utbildning, foto och så vidare. Väldigt spännande. Jag önskar jag hade haft möjligheten själv när jag hade, under vårterminen 2014 så hade jag 62 vad jag kallar för resurselever. Och det är bara ett samlingsnamn som jag använder. Det är alltså elever som behöver mig som speciallärare av olika anledningar. Och det var de som jag kikade på. Vad är problemet? Några hade färdiga diagnoser och behövde lite stöd i det hur de ska jobba vidare för att uthärda skolan. Och bland de 62 resurseleverna så fann jag att så mycket som en tredjedel var särbegåvade. Och det var väldigt mycket bland hemmasittare. Så 20 särbegåvade av 62 resurselever. Det var ganska chockerande i någon grad, eller särskilt begåvade. Som låg på spannet. Vissa väldigt, väldigt, väldigt högt. Och vissa måttligt särbegåvade. Och jag gör ju inga kvantitativa studier. Men man får ju en sån här osviklig näsa för nyanser när man jobbar med någonting väldigt intensivt. Så såg det ut. Och bland de 20 särbegåvade så följde det sig inte sämre än att det var ett genusperspektiv på det här också, precis som Anita tog upp i förmiddags. Forskningen säger ju att vi lärare har svårare att upptäcka flickor bland särbegåvade överhuvudtaget. Och bland de här 20 så hittade det, då var det 13 pojkar och så var det 7 flickor, så hälften flickor. Och då kan man ju vara självkritisk och tänka att det kanske fanns några så här begåvade flickor bland de andra 42 som jag missade, för att vi ser pojkarnas begåvning mycket lättare. Och det här är någonting som retar mig och jag måste liksom ta reda på mer om det här så småningom. Men så här är det i alla fall.
Och då följde sig också sådär genustypiskt att två pojkar hade ADHD-diagnos färdigt och två flickor hade ADD. Och det ser jag om och om igen, att mina begåvade flickor får förslag på ADD-diagnos och mina begåvade pojkar får förslag på ADHD eller Asperger. Nej, det här de som gick igenom skolan Agnes, men alltså som... Ja, nej, det var, hade de med sig sedan för. Alltså det här var en fråga om vad de testade. Ja, de var testade sedan förut via BUP och andra psykologutredningar som kom färdigt med. Men fortlöpande så hittade jag... Får jag bara ställa min fråga där? Ja. Min fråga var, tittade du då på deras IQ-nivå för att se om du kunde plocka ut dem som särbegåvare? Ja. Okay. Får man ta del av utredningen, vilket jag får då när jag tar emot elever, om det finns, så tittar jag ju på utlåtandet från psykologutredningen. Och det här är ju ännu mer komplext, och det här brukar Anita prata mycket om, just svårigheter och möjligheter med psykologisk utredning. Stort område, för att det är inte alltid som utredningsteamet då förstår att begåvningen kan vara en faktor. Så, men det är väldigt spännande, för att jag har hittat flera bara genom att få in papprena utan att jag har träffat dem. Det är en stor grej. Så fyra hade Aspergers färdigt, men de hade också en egen diagnos på sig själva, och det var att det är något fel på mig. Så det är väl någon bokstavsförkortning vi får göra något av så småningom. Och det, för det är så här att inom begåvningsforskningen internationellt så är kön den absolut starkaste faktorn, den största vattendelaren. För det är så att enligt, det här är amerikanska studier nu, nomineringar till begåvningssatsningar som man har i USA i förskolan, då är det 50-50 killar och tjejer. Ingen skillnad. Och då är det lärare som utser barnen då. Men upp till högstadiet så sjunker det här drastiskt. Så på högstadiet så har det sjunkit till mindre än 30% tjejer som utses till begåvningssatsningar av lärare. Och på gymnasiet då, eller high school, så är det ännu färre tjejer. Och så tänker man, kan inte ungarna själva eller tonåringarna själva få utse varandra? Ja, elevnomineringar är ännu värre. För när eleverna själva, alltså både tjejer och killar, ska utse begåvade kamrater till sina begåvningsprogram eller satsningar eller grupper, då utser de dubbelt så många killar som tjejer. Och det här är retligt men sant, och vi har mycket att göra. Särbegåvade flickor också ser man inom forskningen att de är mer drabbade av den här inlärda hjälplösheten, det vill säga att de känner att de inte rår på sin situation. Och uppgivna och känna sig hjälplösa helt enkelt. Det är en föreläsning i sig. Men det roliga är att både killar och tjejer som är begåvade är mer androgyna i sin självuppfattning. Alltså, och det blir väldigt tydligt när man kommer upp på gymnasiet. För de upplever sig själva inte som typisk kille eller typisk tjej, utan de upplever sig som en typisk människa. Sen att de har ett liksom fysiskt kön, det är ovidkommande. Ja, jag måste bara protestera att vi inte kan, eller behöver alls handla om någon slags kris i kön. Att kön kan se, kön är helt en upplevelse. Och då är det också alltså konstigt med forskning som klassifierar efter endast tjejer och killar. Ja, precis.
Men det är ju det gamla traditionella sättet att se på det. Och precis så resonerar alla mina särbegåvade tonåringar. De blir jätteirriterade när jag berättar det här. Och bara, ah, men vadå? Vad menar man med kille och tjej? Och jag är ju varken eller, och jag är ju hit och jag är dit. Ja, men skit i det. Det var forskningen säger. Nu går vi vidare. Så du har helt, precis, vi vet vad vi har dig nu. Så mer androgyna, de upplever liksom, kan bli så uttråkade av så här genusdiskussioner i klassrummet. Det bara kryper i kroppen på dem. Vill de gå iväg? Och båda kategorierna, de här fysiska, fysiskt utnominerade då, killarna, tjejerna, de har bredare icke-könsstereotypa intressen också. Det kan vara bra att ta med sig, och jag ser det hela tiden också. Det är de som driver också det här framåt, att vadå, kille, tjej, kom igen, släpp det där. Mona, får jag ställa en snabb fråga till dig då? Jag misstänker att gå vidare. Men just det här med icke-könsstereotypa intressen. Ja. Du säger att det är väldigt tydligt när de blir äldre. Men kan man även upptäcka det på väldigt unga barn? Ja. Precis. För jag tänkte på min äldsta. När hon var liten så hade hon en vinröd piraya-tröja på sig från killavdelningen. Den stora modellen. Och på den så hade hon en rosa tyllkjol. Mm. Och så tog hon sin handväska och stoppade ner bilarna. Ja, just det. Det är såhär 4 år innan. Ja, precis. Nej, men det kommer från början. Och sen flickor då lär sig att anpassa sig ganska så snabbt. Som Anita var inne på. Också en irriterande faktor som vi måste göra någonting åt. Förstås. Så. Nu är vi uppe på liksom den här praktiska nivån. Vad ser vi på gymnasiet i när det gäller särbegåvade tonåringar? Och nu är inte det här ett rent Stockholmsperspektiv och ett mediegymnasiumperspektiv, utan jag har jobbat 12 år på så här små gymnasium i Småland också. Så att, och det är precis samma business där. Så ifall någon satt och tänkte det. Och då tyckte jag att jag var jättefiffig som satte in så här vikt här, tonåring, det är en tung tid, så här identitetskämpigt överhuvudtaget. Och det här lägger på ett extra lager, det måste man ju verkligen säga, som skapar viss tyngd. Och det är 4 områden som jag vill ta upp som vi ser då den här förtvivlan i. Och det är prestationer, färdigheter, det sociala och måendet. Och vi har ju varit inne på allihopa. Och här liksom blir lite punktlisteform. Men särskilt när det gäller särbegåvade tonåringar. Och då i synnerhet de som jag har fått in på mitt bord. De lämnar inte in uppgifter. För de är perfektionister. Och vägrar att lämna från sig något som är dåligt. En jättekamp att slita det ur händerna på dem. Och de kan också ha ett problem att överhuvudtaget komma igång och sätta fart och kan ta tid på sig och tänka igenom och bromsa forever. Jättemånga av mina särbegåvade tonåringar som har talängslan. Alltså övervägande del med några få undantag som har sin begåvningsprofil i den här förmågan att uttrycka sig inför grupp. Och jag uppfattar det som, när vi pratar om deras talängslan, så handlar det om en fantastisk förmåga att abstrahera. Det vill säga en otrolig kompetens att tänka vad andra tänker. Så att de står och liksom själva analyserar och analyserar hela rummet och allas blickar. Samtidigt som de ska framföra en muntlig presentation. Och det här kör ju ihop sig förstås i huvudet. Och de vill inte visa sin potential heller för folk som inte förstår. Så att det är väldigt många lärare som missar dem för att de justerar ofta vad de visar. Och det är en stor dissonans mellan den inre kapaciteten och den yttre prestationen. Och det förstår ju inte vi lärare heller, att det här sitter någon som har långt större förmåga än vad vi ser. Och man ser upp i tonåren ett mycket minskat risktagarbeteende.
med, tillsammans med ett mycket ökande kontrollbehov. Vilket är extremt olyckligt. Och det är väl den här identitetsskapar ångesten som ställer sig i vägen och väldigt många negativa feedback-incidenter. Färdigheterna, svårt att skriva uppsats. Alltså inte svårt, men svårt att få ur sig uppsatser, för de saknar studieteknik. De saknar liksom formalisering. Och svårt med referat och sammanfattningar. Nästan alla mina särbegåvade tonåringar blir irriterade när man säger, men skriv ner det här nu då, som vi hörde Bertil Jansson säga. Men det vill jag inte, för han har ju redan sagt det. Jag vill komma med någonting nytt. Jag skiter i det nya, vad gör som de säger. Så. Men är briljanta när det gäller muntligt och ge feedback på det. Kan skriva himla illa. Handstilen kan vara mycket underutvecklad. Man tror ju att det handlar mycket om att man tänker så himla snabbt så handen hänger inte med. Och så blir det fult, va? Så slutar man öva på det som Anita var inne på. Och vill inte öva eller repetera. Och det blir värre ju mer tonåring man blir, höll jag på att säga. Det sociala, kan jag tycka väldigt illa om mingel, är jävligt trötta på att umgås med folk som inte begriper sig på dem. Och det här kan, den här ångesten kan öka. Men de fortsätter att söka andra udda individer eller vuxna. Det är inte ovanligt att särbegåvade söker sig till svagbegåvade, trasiga människor, folk som inte pratar svenska. Någon som sticker ut, någon som är lika annorlunda som en själv. Grupparbete, gruppdiskussioner, fy tusan. Svårt för normativitet. Svårt för diskussioner om normativiteten man utgår ifrån. Ja, men läkaren, han, vadå han? Blir jätteirriterad. Kan ta upp liksom jättelånga diskussioner kring så här normativitetsbagateller som lärarna tycker då. Mer androgyna, kan bete sig hatiska, distanserade, nedlåtande och känsligt. Det här är ett stort område. Det här handlar ju om liksom vilka erfarenheter man kommer till gymnasiet med också. Man kan vara helt utnött i sin självkänsla. Och jag hade 2 tonåringar som jag hittade som båda hade stämt sin gamla grundskola. Det var inte samma grundskola. För kränkande behandling. Och då var det inte bara eleverna utan lärare. Och då är man ganska negativ mot vuxenvärlden, kan jag säga. Passionerat idealistiska, vill gärna rädda världen eller hoppa av bussen. Kan pendla däremellan. Och alla mina särbegåvade tonåringar får jag väldigt bra kontakt med om jag använder humor. Humor är deras liksom bränsle eller olja, jag vet inte vad man ska kalla det, något i motorn är det i alla fall. Måendet, mycket utredningar, många diagnoser, rätt eller fel, spelar ingen roll. Hemma sitter, skolkar, depressioner, vilse, och det här imposter syndrome och Weltschmerz som betyder världssmärta, lider fruktansvärt mycket av hur världen ser ut. Och det kan öka upp i tonåren eller så lär man sig att stänga av eller dra kudden över huvudet. Men som sagt, jag absolut det här med att ha en diagnos, det, alltså jag är fullt medveten om funktionsvariationer och man kan mycket väl ha ADHD eller en annan diagnos och vara särbegåvad. Men som Roland Persson påpekar i sin text här, det är att svårigheter försvinner som regel när den pedagogiska miljön anpassas. Och även Socialstyrelsen skriver i sitt utlåtande om psykologutredning i skolan att man måste ta hänsyn till ett högt resultat på VISK, alltså begåvningstest. Du bara backa en bild. Han skriver: vem tappar inte fokus när det är tråkigt?
Och vi har alla haft tråkiga jobb som vi har känt så här, jag kryper ur skinnet. Så känner barnen varje dag i skolan. Så till och med Socialstyrelsen har skrivit in det här i sina rekommendationer. Ta hänsyn till ett hög begåvning. Men som sagt, då ska de ju genomgått då, en utredning först. Och experterna säger ju då att, som en bok av en webb som är också någon PhD inom det här området, att de vill understryka att det är mismatchen mellan begåvningen och miljön som skapar svårigheter. Inte begåvningen i sig. Men vi lärare är jättedåliga på att upptäcka riktigt begåvade elever. Utan vi upptäcker de som presterar. Så är det bara. Sen är det så att är man begåvad och har en diagnos så heter det twice exceptional. Och jag tycker det är faktiskt lite gulligt ord. Alltså dubbelt exceptionell. Roland Persson kallar det här för dubbelriktad begåvningsproblematik. Och det är inte fullt så gulligt. Så att jag använder twice exceptional och det kan man förkorta med 2E. Och då är det som att, jag brukar säga, att det är som har en häst som drar jättehårt och en häst som sitter på arslet. Och det skapar en stor friktion mellan diagnos och förmåga. Inre förmåga och så står diagnosen i vägen. Mycket, mycket tufft. Och i skolan gäller följande. Begåvningen måste mättas först. Får inte eleven sin begåvning tillgodosedd så spelar det ingen roll vad vi gör. Hur mycket vi anpassar och dämpar lyset och håller på. Och det här säger skollagen också. Att eleverna som lätt når kunskapsmålen ska få ledning och stimulans. Så är det bara. Ja, men vilka är de då? Då är vi tillbaka till gå. Alltså vi lärare är jättedåliga på att se det. För vi tittar på de eleverna som svarar på frågan och som lämnar in uppsatserna. Det är de som är fantastiska. Men de som sitter där med fabulös inre resonemangsförmåga och abstrakt tänkande. De missar vi generellt. Så här måste vi bli bättre. Och samtidigt måste mina särbegåvade tonåringar, jag kan inte gå och sparka på deras lärare en och en och säga skärp dig. Utan vad jag gör det är att hjälpa mina tonåringar till självhjälp. Det finns några små tricks man kan göra när det gäller prestationer, färdigheter och socialt. För då orkar man lyfta den här tonåringen och ta sig igenom det här jämnransgymnasiet. Det är liksom en portal ut till vuxenlivet. Så är det bara. Och det har hjälp till självhjälp som jag brukar rekommendera. Och som sagt, den här kommer ligga ute sen också. Det är att hitta en bra första punkt som jag brukar tvinga dem att göra. Det är att hitta lägsta nivån. Det vill säga, prova misslyckas. Och då blir mina kollegor jättenervösa. Nej, men du får inte uppmuntra dem att vara dåliga. Nej, men de är inte dåliga. Ofta så ligger deras lägsta nivå, alltså minimal ansträngningsnivå, ligger ofta mycket högre än det förväntade snittet. Och de är så rädda liksom för ofta att misslyckas så att det låser sig bara i det. Så att jag brukar provocera åt det hållet. Och personlig mentor. A och O och verkligen i tonåren. För mamma och pappa, eller vilka det är hemma, är piss. Tråkiga. Och jättetjatiga och jobbiga. Då är det bättre att skaffa någon annan att bolla med. Så kan mamma och pappa eller vem det nu är få vila lite. Och slippa tjata. Och gärna föra en dialog med den här personliga mentorn. Behöver inte vara en lärare, kan vara någon annan människa. Morbror Micke eller någonting. Det läraren säger, inte vad du tycker. Alltså det, för särbegåvade elever har så fantastiskt hög förmåga. Det är inte det skolan efterlyser. Så är det bara. Skolan ligger på en annan nivå. Som den ser ut nu. Innan vi får andra specialiserade skolor.
skärma av med musik. Man tar in så otroligt mycket intryck när man är begåvad. Skärma av, stäng ner, unna vila, vila intellektuellt genom att göra något annat på fritiden så man orkar gå in och göra de här tråkprestationerna. Och be att få spela in muntliga redovisningar om man har talångest. Sen måste man ha dispositionsmallar, det måste lärarna erbjuda. Så det måste man be om. Om man inte får det. Och så är det så att särbegåvade tänker ju, det är deras kapacitet. Att tänka väldigt mycket. Och de här tankarna måste ner. Så jag uppmuntrar dem, skriv det du sa nu. Ja, men vadå, det var ju bara, ja men skriv det du bara sa då. Ja, så får man ner det på papper. Och sen sätter man ihop det till en löpande text. Och sen redigerar man. Och sen flyttar en punkt och kommatecken och byter typsnitt och håller på. Så lite så här stegvis så närma sig. Och, ja. Och skriva ner sina muntliga analyser, för de är briljanta. Men då tror ju särbegåvade att ja, men nu måste jag hitta på något annat nu när jag ska lämna in. Skriv ner det du tänker. Rakt upp och ner. Socialt då, sök specialiserade utbildningar, specialiserade gymnasier. För där samlas det lite specialiserade människor, som sagt. Sök likasinnade utanför skolan, Filurum till exempel. Tänk på att du tänker annorlunda, tänk på att andra tänker annorlunda. Och logga, blogga för en dagbok, för en dialog med dig själv, brukar jag uppmuntra till. Se vad du tänker. Ha koll på det. Och engagera dig politiskt, ideellt. Gå med i någon så här soppköksgrupp på julafton om ni tycker att jul är så här pisstråkigt, kommersiellt jippo, vilket många brukar tycka som är begåvade. No offense, but. Och mående. Ja, det är inget dumt att göra en utredning om man mår dåligt. Man kan ju ha klinisk depression som behöver behandlas. Framförallt, ta emot hjälp. Det har särbegåvade tonåringar jättesvårt för. För att det måste också vara rätt person. Och då kan man komma tillbaka till den här personlig mentor. Och med grupper, bra studiekarriärsrådgivning behöver man som tonåring. För att det här är en svår transit till vuxenlivet. Och jag brukar säga när jag pratar med föräldrar till tonåringar som är särbegåvade, så brukar jag säga att ge dem till dem med 30. De har en gungig väg. Det är så. Det är svårare för de här, eller lättare att söka alternativa vägar, så kan man ju också se. De behöver få utforska sig själv och andra och världen. Det tar tid. Ja. Jag tänker på, men jag tänker på det här att hitta lägsta nivån och försöka att misslyckas på uppgift. Jag tänker på det här att nu pratar du gymnasieelever. Ja. Jag tänker de som redan högstadiet också. Ja. Och jag tänker då på de som går lågstadiet, mellanstadiet, och redan där så missar man de här eleverna. Ja, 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 ja. Och då hamnar de faktiskt efter. Ja. Så att när man kommer upp i 8-9 kan man ju ha förlorat, eller rättare sagt inte tillgodogjort sig kunskap. Eller färdigheter. Färdigheterna de inte har tillgodogjort sig. För de har en fantastisk förmåga att ta igen vilken kunskap som helst. De kan ta så här 7 mila kliv. Så att, nu fattade jag det. Nu kör vi vidare. Okay. Så att det är färdigheterna, just det här, sätta ihop en uppsats. Kan man problem med punkt och komma till. För min fråga blir egentligen så här, att hur lätt är det att sätta ihop en uppsats om man, liksom har, om man inte har fått med sig de grundläggande kunskaperna? Exakt. Ja. Och där måste man ju ha de här dispositionsmallarna. Hur ställer man upp? Vad kommer först? Vad kommer sen? Och så vidare. Så man måste bli teknisk. Men man tar igen det här på en kvart om man får rätt stöd. Det är det positiva. Det är hoppet. Här uppe är en fråga. Men alltså, hur går man typ på så här universitetet eller högskolan? Ja, alltså, måste man inte ta så här gymnasieexamen? Ja. Eller kan man bara gå in så här på Handelshögskolan och bara hej, hej, ja, jag vill gå kurs? Ja, det kan man. Ja. Och tycker de att du är gullig så säger de så här,
Ja, men du vet att du inte får registrera dina poäng först du är liksom antagen här. Ja, nej, men det gör inget. Högskola och universitet har öppna föreläsningar. Och jag har, vi har barn som är 12-13 i Filurum som förgår universitetskurser. Men de får inte registrera sina poäng, men de får feedback av någon som tycker att de är gulliga. Och de kan få liksom poäng på sina tentor och så. Men finns det något sätt man kan så här registrera det? För jag kommer ju typ på examen mycket tidigare. Nej, ja, man kan ju, alltså det, min dröm är att få gå fortare fram liksom, även på gymnasiet och liksom kunna börja universitetet när man känner sig redo för det liksom intellektuellt, kunskapsmässigt. Men vi är inte där. Allt är väldigt formellt, tyvärr. Och nu så tänkte jag bjuda upp en fantastiskt trevlig person som heter Klara. Och hon kommer att assistera med några frågor som jag har till henne. Och som kanske ni har till henne också. Och Klara är en av dem som ingick i min studie. Och hon är spännande och intressant på det sättet att hon är en typisk tjej. Nu kommer du bli tråkig. Fast rent könsstereotypt enligt forskningen. En sån som går under radarn. Och som är snäll och trevlig och som ingen hade gjort något väsen av om inte vi hade träffats. Klara går sitt sista år på mediegymnasiet och är en av mina mest begåvade elever någonsin. Du har den här... Hej Klara! Hej! Hej! Och när du började gymnasiet så hade du precis flyttat från USA. Jajamän. Och vi sa det när vi pratade att om inte du hade, om du hade varit lite bättre på svenska när du började gymnasiet. Ja, då skulle jag inte ha kommit till det. För den enda anledningen jag kom var för att min svenska inte var så bra. Liksom. Ja, få lite hjälp. Precis, din svensklärare skickade dig till mig för att du behövde läs- och skrivträning. Ja, exakt. Och då visade sig efter ett tag när jag hade lyft på en massa stenar att då den här människan satt och skrev helt fantastiska, fantastisk poesi. En litterär person som är en av de få människorna som jag kan dela sån här svår litteratur med. Som läser det med glädje. Min favoritförfattare Samuel Beckett älskar Klara. Ingen annan. Jag har inte träffat någon vuxen hittills. Kanske finns någon här. Ja, men Klara och jag, oh, vad roligt. Då är vi fyra. Men så från att komma med skrivträning då, så till att upptäckas som särbegåvad. Och du har ju haft en lång resa och sen har jag pratat mycket med din mamma och så. Och det har ju visat sig att du har tidiga förmågor hela tiden. Och inte bara i liksom, litterärt och musikaliskt, du spelar fiol och... Utan du låg ju så fruktansvärt före i matten när du började på gymnasiet så att du höll på att få tråkspader. Ja. Hur löste du det? Jag hjälpte mina vänner som inte förstod matten. Ja. Och hur fick du något stöd av läraren i det? Jag vet inte riktigt. Jag tror inte de skulle ha fattat saker annars. Alltså mina vänner på mattelektionen, för det var liksom för svårt. Men det här är ju någonting som är väldigt vanligt, att man använder särbegåvade elever som stödlärare. Vad tyckte du om att vara stödlärare? Var det stimulerande för dig? Ja, det var ju bättre än att bara sitta där. Så... Ja, så det var välja mellan... Men inte att jag blev bättre på matten, men... Ja. Precis. Och du hade en fråga, för du har tänkt på det här med liksom... om inte vi hade träffats och jag var så intresserad av särbegåvning och såg dig, så tänkte du att vad hade hänt med mig då? Ja, var skulle jag vara nu liksom? Och vad är det för skillnad mellan att bli sedd och inte sedd då, menar du? Ja, och vad tänker du då att liksom skillnaden skulle ha varit? Ja, alltså... Jag skulle väl vara på samma... Jag tror jag skulle mått ännu sämre liksom. Eller jag vet inte, jag skulle nog inte... Jag skulle väl ha fortsatt gå liksom under radarn eller vad man skulle säga. Och vad hade det gjort med dig?
jag vet inte, jag tror jag skulle mått mycket värre. Kanske skitit i skolan och sånt. Just det, du kan risk att hoppa av. Så mm. Det här med personlig mentor. Och vi träffas ju inte varje vecka eller varje månad ens. Utan det är liksom på ditt behov, nu behöver jag dig. Mm. Och så vi var på Poetry Slam, eller vad var det? Här om veckan också på kvällen. Spöken och öd. Ja, helt fantastiskt. Vad säger du, Klara, lite snabbt här då? Om de här hjälp till självhjälp. Ja, jag tycker den första viktigaste är att lära sig om särbegåvning. Eller om jag ska se från mitt egna perspektiv liksom. För att det har tagit mig jättelång tid att faktiskt liksom ändå kunna medge att det finns någon möjlighet att det här stämmer in. Så om man lär sig så mycket som möjligt om sig själv för att se att man kan stänga in på de här punkterna. Och sen att hitta en person. Ja, och sen att liksom... Nej, men alltså att inte leta efter kunskap, det låter sjukt, men... För det pratade vi om, för det var du tydlig med. Just det, men det som har varit skillnaden för mig sen jag lärde mig det här med särbegåvning, det är att ge upp att leta efter kunskap i skolan, utan snarare... Ja, leta efter det man ska, ja, men göra det man ska göra, och då är det ju viktigt att ha den här... utmanande sysselsättning utanför skolan och liksom vara kreativ och göra sina grejer och sen stenhårt bara fokusera och göra sin tråkiga uppgift liksom och bara förstå att man letar inte efter kunskap liksom om man har någon uppgift eller vad det är så frågar man inte sig själv vad vill jag veta och sen veta någonting och sen skriva om det utan vad vill de att jag ska skriva? Liksom? Just det! Det är lite Q-seeker, Q-finder. Mm. Alltså vad är de ute efter? Och lite att du jobbar just nu på sista terminen av gymnasiet. Att bara slänga ihop någonting också. Och det ligger ofta på en väldigt hög nivå. Ja, jag tittar på Anna Gislen här lite. Hon tittar på sin klocka. Är det någon sista fråga som ni skulle vilja ställa till Klara framförallt? Och vi är ju kvar här en stund så att det går bra att fråga oss lite sen i efterhand. Så kan vi ju finnas här utanför också. Ja, det gäller det båda faktiskt. Jag tycker det var intressant att du sa Klara att du liksom klarade att bara slänga ihop. Alltså att bara klara av gymnasiet. Och inte söka kunskap. Och jag är själv gymnasielärare